tror inte att jag kan använda shotgun här. Tror jag. Men det är Diffusion Sigma, så att det tror jag du ska kunna. Ja, det kanske kommer upp sen. Ja, jag tror det. I mean, you could spawn in the other team and kill me once. Fast i och för sig, du måste ändå sitta igenom hela skiten. Åh, oh, du späckar han Tony. Späcka Tony. Ja. Kolla hans fucking aim och movement. Åh, oh, åh, oh, oh. Jag ska dö så fort jag kan för att bara späcka honom. Jag bara, vad fan gör du? Kolla på Tony. Och nej, han köper autosniper. Åh nej. På han kom igen. Åh, duktigt gjort. Det tog bara 13 skott. Okej. Det är lika. Ja, där är Tony. Där har vi Tony. So we have Tony here checking connector. Vad gör? Är det här verkligen det rätta jag ska göra? Kom igen, Tony! Han strugglar. Holy shit. Han försöker... Försöker hitta ett bra ställe att hålla på. Han kommer på inom sin tid. Och jag vill typ lägga till Tony och köra komp med honom, holy shit. Du, han kan få kills här, han kan få kills! Ja. Kom igen, ja! Ja! Tony, you did it! Good job! Där är Tony. Jag ska fan lägga till Tony som vän, alltså. Det är jag och Tony, alltså. Holy shit. Han är ryss. Han har kört CS i 1700 timmar. Hittar du? 1700 timmar. Han har kört 1000 timmar mer än mig. Och han kör så. Och Victor. Victor. Ja. Tänk att du hade kört så många timmar som honom. Fattar du hur bra det hade varit? Oj, oj, oj.